Ja, du har gjort om tavla 4 ganger. Är det mye att tänka på nu? Nej, det handlar mer om att försöka förmedla lite variationer. Hur vi kan göra om det ena inte skulle gå, så är det bra om man har både 2, 3 och 4 i bakfickan. Och det är ju egentligen ute efter hur vi har spelat. Men såklart lite annorlunda för vi möter en ny motståndare. Ett Brann-lag som, det kan man ju se på 2 måter. Enten kommer det med ett bra tryck för att ha spelat på ett nivå där det är högre tempo och sånt, eller så kommer det med att vara lite slitna. Hvordan tror du Brann angriper den kampen mot oss? Nej, alltså jag tror att ingångsvärdet ska vara till första. Att de kommer med lite högre tempo i kroppen, de kommer med energi och spelar bra motståndare och haft en häftig upplevelse. Och skulle det vara andra, då är det bara en bonus. Men alltså, fotbollsspel normalt sett, de vill hellre spela matcher än att träna. Och jag tror att de har lite tryck i gruppen efter att de har haft en bra streak här, även om de åkte ut igår. Så det tror jag vi ska förvänta oss. Jag tror inte vi kommer få möta något lag som liksom är tröttkört och står där, utan jag tror att det kommer flöta ett lag som har hög energi och kommer att göra allt för att liksom köra över oss så gott det går. Bra med mycket energi som du säger. Vi har fått in 2 nya spelare då, vi är på tampen med Franklin Tebo och Jo Inge Berge. Vad tänker du om det? Att det är 2 bra signerare i klubben. Nu tappade ju både Steffen och Henrik Meister där. Egentligen bara hip-hops där så var de borta. Och de är ju någonting som har stått för djupledsspel, aggressivitet, fart. Lite annorlunda typer än vad kanske de övriga offensiva spelarna i truppen. Och då kunde vi lösa det med Jo Inge här som är fantastisk. Han är ju också den typen, en kraftfull forward som löper mycket och också har egentligen en högre kvalitet än vad de tvärna har. Men det får vi se, han är lite rusty. Men det är väl en jättebra rekrytering i klubben. Så att han går in och tar den rollen direkt. Och Tebo är ju en inneback. Vi har ju letat ganska länge efter att bredda just det segmentet, åldersmässigt och så, som inneback. Det är Hampus, känner ju honom väl från tiden i Häcken, så att han är ju väl scoutad. Och jag tror att också att det är en, inte lastgammal, var 23. Och har säkert en stor potential i sig också. Behöver ju spela. Har inte fått spela så mycket i Häcken av egentligen ganska naturliga anledningar. Jag tror inte han har kunnat påverka så mycket själv. De är det laget som roterar minst i spelartruppen i Allsvenskan. Och de har i stort sett vunnit varenda hela match de har spelat förra året och det här året. Och då har Per-Mathias valt att spela i stort sett med Hamnar och Hovland hela tiden. Och då är det inte så konstigt att han inte har kommit in. Men han har gjort det jättebra när han har fått chansen. Så nu hoppas vi att han ska stå stora steg hos oss och vara med och bygga Sarpsborg, inte bara den här säsongen utan för framtiden. Jo Inge Berge har haft sin första träning, lite rusty som du säger, men kan han vara aktuell för en kamptrupp redan på söndag? Ja, han kommer med i kamptruppen mot Brann.